vi ska se. Nu ska vi ringa på sagoträd i alla fall. Så att, ja, vi ska se vad det är för något. Ja, det måste vara ett träd. Men, ja, i alla fall. 1, 2, 3 här. Så. Det är i alla fall en herre som är... Ja, det är också gammal. Gud, vilken röst! Fin röst som händer! What a wonderful world! I love this song! Nej, men vad, det här är så jättefin! Colors of the rainbow so pretty in the sky also... Jag önskar att det var Peter Jöback, fast jag tror inte det. Det låter nästan som det, fast det är inte. Mm. Men han sa att hans röst inte Jöback, så jag kan tänka mig just det. Det låter som du. Tack. I love you. We love you too. Nej, jag är inte så älskar inte det. Han sa det. Det är fint. What a wonderful world. Yes, I do. I think to myself. För mig, det enda jag kan tänka mig hjälper till Jöback, men samtidigt är det nej, men jag fick gissa bara så. No. Stor klapp. För mig är bilden på Peter Jöback utifrån stilen och rösten, men ändå så här, jag får inte till det att det är han. Han är inte så lång heller. Fast bara, man måste vara lång i det för kläder, så vet han har några klackar upp så här. Nej, upp så här. Men om jag fick bara gissa, men han har en fantastisk röst och påminner mycket om Peter Jöback i den stilen. Ja. I alla fall den musiken, men jag tycker att... Ja. Men jag fick jättesnygg med maskeraden för sagoträdet, så tycker jag. Mm. Du då? Det var väldigt, väldigt... Fin med rösten och sen häftigt typ både med dräkten som framför den här låten, den är väldigt, väldigt fin till den här rösten. Så att rösten känns extremt bekant, men jag tror inte det är typ Jöback både i rösten. Jag tror att det är mer som... Jag kan inte få för namnet, det lät inte som Peter Jöback, tycker inte jag väl. Så jag kan inte... Ja, jag får tummen upp för att se hur snyggt han blev.